som bara har spelats live typ två gånger. Var är Ia Hammar? Är du säker på det? Ia, nej. Nu kommer det en låt om en Facebookgrupp faktiskt. Jag minns min punk heter den här. Den här har ni säkerligen hört förut. Södra Latin! Jag kan inte träna mig för grejpen då klart. Ja, du får aldrig min röst i jävla has. Jag röstar över på Salina på tänkarna sin. Det som har krävt är min röst ändå klart. Jag har råd som är min jävla röst.